Så vad är det vi ska göra här då? Tom? Ja. Vad ska vi göra? Vi kör en trekamp så att säga. Brorsorna kör. Det är en jävla match här. Med points. Åh oh, jävlar! Wow! Oh, det svingas redan! Oh. Det är ner. Så, sista grenen i trekampen i FIFA. Kommer du ta mig nu? Ja, klart att komma med. Han satte en helt ny trend på den här utmaningen. Och idag ska vi på hoppsidan försöka bevisa att det är faktiskt vi som kan hoppa allra mest. Har du hittat det du ska? Nej. Vad ska det vara? Jag vet inte. Salong. Tjena allesammans, välkommen tillbaka till en helt ny video här på min YouTube-kanal. Och i dagens video... Aj. Men, i dagens vlogg så är det ju som sagt 9 år. Och nu så ska vi ut och rida, jag ska byta kamera till The Little One. Så ska vi ut och kolla vad han gör i stallet till vardagen. Så kör vi. Så gör vi en liten roomtour här sen. Intressant. Every day, yo. Today I'm gonna vlog. Yes, so we are riding. And now Philip is gonna jump. He's gonna jump over this little one. So he's coming snarlon. Nu kommer han snarlon. Och han hoppar en snarlon. Nu kommer han på nästa snarlon. Sådär ja, och jag ska göra samma grej så vi hörs senare i vloggen. Tjena. Och sådär då, jag filmade inte så mycket från när vi red eftersom att min lilla kamera dog så jag var tvungen att hämta min stora kamera. Så nu håller jag på att starta upp, the big one, the big boss. Så ska vi köra upp den. Va? Nej. Ska vi köra upp den? Ska du få se vad du tycker och känner. Lägg alltså rönnan för 25 000 funkar inte. Tack. Måste kolla kompassen. Åh, kolla vad fin bil. Jesus, vad fin bil. Kolla, de står helt funna och bara, vad är det där för bil? Gud, vad kul om du hade kraschat den direkt nu. Snälla, kan du inte krascha den? Krascha den. Det är vår content. Var ska vi då? Nu hejvar hit kontrollen nu, för fan. Nu kör vi till Nordpolen nu. Nej, nu hejvar hit kontrollen nu. Så är det video på GR? I den här dagens video så ska vi räkna upp 5 saker som vi styr och springer med Hammarström. Jag kan börja. Ingmar Hammarström är sämst på padden. Nej, skoja. Sämst på padden. Här minns jag, här brukade jag packa massa höpåsar förut. Mycket trevligt. Här är ju foderkammaren. Och här var det jävligt mycket. Hur tänder man här? Nej, det vet jag inte. Här är i alla fall foder. Kan man fortsätta ut här? Kommer man här till stallet? Oh shit! Här till dig, här på Sabrino. Här Lasse, här var någon häst. Här Lida, den jag redde då. God dag, god dag. Här har massa rosetter. Och här inne... Ja, lika stökigt som vanligt. Så inte speciellt mycket nytt. Så vi återkommer till den här vloggen. Nej, det är lite senare. Du kan ju ta med lite från hoppningen med Sirra i din video med. Tja, välkomna tillbaka till en helt ny video här på min YouTube-kanal. Idag så ska vi göra en ny grej. Eller en ny grej på min kanal för att för några veckor sedan så blev vi alla YouTubers utklassade av en viss fälttävlingsryttare som heter Pontus Hugosson som satte världsrekord i Sockerbit Challenge. Han satte en helt ny
trend på den här utmaningen. Och idag ska vi på hoppsidan försöka bevisa att det är faktiskt vi som kan hoppa allra bäst. Nej. Du trillar ner GoPro. Här har vi Elias Håkansson. Filmar du nu? Ja, filmar han. Han ska inte vara så. Längs så. Ja. I hela mitt liv. Nej, inte mål Elias. Det var sämst. Elias, hur gick det egentligen när vi körde fotbollsspelet innan? Kan du bara förklara hur gick det, Elias? Alltså, jag håller ju på att busa i konton. Vi ska ju köra en turnering sen nu. I FIFA, pingis och fotbollsspelet. Nu är det nyårsmiddag. Ja, alla förutom du får mat. Nej, jag får leva på min drickar. Jag ska inte vara i den här jävla matchen. Eller på din kanal. Själv har jag skjorta, jeans och strumpor. Och du har hoodie. Piqué-tröja. Ja, Chinago såklart. Men ja, tydligen är jag lite batteri nu på kameran också. Så jag vet men jag ska förklara vilka saker vi ska mötas i sen. Med hur och tal. Pingis, FIFA och så var det någonting nu. Fotbollsspelare. Fotbollsspelare. Så gick det när vi möttes förra. Ja, det är kapitalsan. Nu så har vi i alla fall bytt om. Vi ska snart gå ner och äta. Så får ni hänga med på den här lilla turneringen sen tycker jag. Så det blir jättebra. Peace out. Tjena, hej. Här har vi PlayStation 25. Det kommer jag få. Och 4-3. PlayStation 25, det kommer jag få om en vecka. Ja, men vi måste få poäng för placering, tänkte jag. Mm. Du får 10 poäng för en vinst. Du får 7 poäng för en andra plats. Så vad är det vi ska göra här då, Tom? Ja. Vad ska vi göra? Vi kör en trekamp, så att säga. En trekamp? Ja, så vi ska köra fotboll? Ja, trekamp, sa du nu. Det var väl trekamp? Ja, men bara så vi fick rätt på tre ordet. Ja. Trekamp, fotboll, FIFA och pingis. Precis. Va, så har jag något fel? Nej, nu fick vi rätt på det. Ja. Brorsorna kör. Det är en jävla match här. Bakkamp. Fan vad lång tid det tog. Riktigt. Du ska bara veta alltså. Nej, så styr jag själv in den. Nej. Tre, okej. Okay. Med poäng. Oh jävlar! Man, du kan svinga så redan. Man, du måste studsa alltså. Vänta, jag tror... Fucka mig. Lugnt. Okej. Tagga ner mannen. Och nu sitter han i klistret. Oj, vad han vill ha kameran. Oh. Ah, mål för fan! Oh. Ja då! Yes! Okej, nu kört fotbollsspelet. Och Lea sög, han var sämst. Förlorar varenda match. Jag vann alla mina. Han har 0 poäng. Pinsamt. Här kommer han ju. Den värdelöse på fotbollsspel. Han som har 0 poäng. Har du en jacka, Klo? Ah! 6-6! Klaus. Ja. Jag ska bara berätta lite regler för den här. Va? Men berätta vad vi gör. Ja, vi kör sådär. Och nu är det pingis. Pingis. Jag tog 9 poäng innan. Klo fick 6 poäng. De har 3 poäng och du har 0 poäng. Och sen så efter de här grenarna vi kör, som har mest då den vinner. Och Leas, för att du ska fatta den här bara.
Man sover diagonalt. 8-6. Man sover diagonalt. Måste man göra nu. Ja, jag gör det. Vad är det för låt, Isak? Vill vi få upp det här så länge man. Ska inte hon göra det? Nej. Det blir två. What's up? Do it. Do it. Chilla man. Man kommer. Jävlar. Ja. Det är time. Köpte ni två? Va? Köpte ni två? Har du två? Jag hade kunnat ta noll. Gott nytt år! Ja men gott nytt år själv och alla ni som tittar, gott nytt år! Nu är det samma, jag har precis tagit en selfie på mig och läs här va? Där jag skrev, gott nytt år Pajas, hoppas du kommer lite ikapp mig under 2021. Hör du musik? Så, sista grenen i trekampen i FIFA, kommer du ta mig nu? Klart jag kommer med. Vad tror ni? Jag har kört på hemmaplan, vad fan tror du? Hemmaplan? Jag har kört på Emirates Stadium. Vad är det här? Ska du börja göra laginsämningar och grejer? Det är klart man gör det. Ja. Yeah. Yeah, try hard. Men det är klart man gör det. Try hard. Du har redan en intervju, jag tänkte att jag skulle sätta musik här. Med Google Hops.